nu sa jag det just det precis här till min lilla hund här. Att nu har han blivit så stor så att nu har han slutat med blöjor. Kommer du ihåg när du hade den här? Va? Kommer du ihåg den här, det här kissskyddet? Nej, man har blivit så stor nu. Man har slutat pissa på sig. Man behöver inte ha en sån blöje längre. Ja, mamma stoppar sina bindor i ditt kissskydd när man skulle hemifrån. Och framförallt när vi var hos någon annan. Nu är ju en sån duktig liten ponke. Va? Herregud, vad mamma är stolt. Då kan vi slänga den nu kanske. Ska vi göra det? Ja, kom och kolla då. Kom nu och titta. Ska vi se, mitt kaffe. Titta här nu. Men titta här då. Man är duktig. Där rök den och då får man ju ha sig ett litet ben. För att man har varit så duktig och vuxit ifrån blöjor. Ja, en stor kille nu bestämmer själv när man äter godis. Mm. Ska du ligga där mitt i när jag ska rensa nu bland mina bikinisar? För jag behöver ju inte ha liksom världens alla bikinisar hemma. Och sen har vi de här påsarna här. Det här är sån här grej som jag inte alls har planerat in att jag ska göra. Det är massa grejer som jag har tänkt att jag ska sälja en dag. Liksom helt okej brallor. Och jag menar de här har jag ju sparat för att det är det har det. För jag tänker att de växer ju nog i någon gång. Och då tänker jag så här, med den här energin jag har fått så kommer jag nog aldrig växa i ett par byxor med storlek 29. Det finns ingen möjlighet. Så de kan man slänga klädinsamlingen. För jag kommer ju inte hålla på och annonsera ut på Tradera. Det kommer inte att hända. Det är också en massa byxor och grejer som jag inte kan ha längre. Varför kör jag inte bara och slänger allt det här? På en gång. Allting bara. Nej, då hade jag tryckt upp det här i min hylla. Nu har jag gjort det så snyggt här. Kalle Sele för att den är snygg. Kostade 2000 spänn. Kan inte vi oss av med. För det är ingen som vill köpa den. Min backpack-väska. Min sån här... vad heter det? När man ska ut och springa. Med små flaskor i med vatten. Och regnponk och mössa. Handskar, raggsockar. Och liksom paraply om det skulle behövas. Mer behöver man inte ha framme. Man behöver ju liksom inte ha... en resväska i hallen. Jag menar, det här ska ju ner till förrådet. Det står närmst dörren. Det ska ut. Men det var inte det jag skulle göra. Jag ska hämta min telefon för jag ska skriva i lönelappar. Som jag inte har gjort på 2 månaders tid. Det är ju liksom, nu börjar det bli akut. Jag har gjort världens största kopp cappuccino för fan. Eller macchiato. Latte macchiato eller något sånt där konstigt. Nu ska vi se här. Det här skummet. Ja. Nej. Alltså jag tyckte ändå hävde i en hel del socker. Men det är liksom... att jag inte har celluliter. Det är ju inte för att jag inte äter socker. Det är ju snarare för att jag bombarderar kroppen med så mycket socker så att det fastnar inte. Det är så mycket socker som ska igenom. Därför så det går ju som rasande fart helt enkelt. Jag äter så mycket socker till allt. Mat och nu blir det gott. Så här, 5 sockerbitar i en kopp kaffe och så halva, nästan halva koppen mjölk. Då kan jag ta en kopp kaffe. Jag äter ju och dricker ingenting förrän jag tycker att det är gott. Så borde det ju vara liksom. Kom in här i min härligt ljusa lägenhet. Som, oj då, här är sängkläder och jag håller på. Det här är kläder som jag ska prova. Som jag eventuellt ska sälja. Som jag köpt i fotograferingar eller köpt för att jag behöver. Och så ska jag testa och se om det är någonting att spara. Eller om det ska slängas eller om det ska, ja. Och sen håller jag på här och är en hög med socker och en hög med trosor. Förmodligen har jag tvättat för en vecka sedan och så har tvätten legat allt tvätt. Ja, nu är det dags att leka. Nu är det dags att leka. Och alla mina bikini ligger där. Det är för att jag skulle lägga i då in en bikini som jag hade tvättat. Och upptäckte att
Ja, men här kan jag rensa lite då. Jag behöver ju inte allt det här. Det här är ju grejer som inte passar en så gång. Jag menar den här BH:n, bikini-grejen här som jag har fått av min mamma. Liksom det, varför tog jag ens emot i den? För att den kan jag absolut inte ha. Och då är det så här jag har kommit fram till nu att jag är sån här, vad heter det, perfektionist. För nu ligger alltså, här ligger en baddräkt, där ligger mina bikinis som jag ska behålla. Här ligger tränings-BH, såna här mjuka, sköna, behagliga. Och här ligger alla mina BH i kanten. Så, nu stänger vi den lådan för nu är det ordning där och reda. Och då ser jag det direkt att det är det inte här. Och det är så här, det här är ju saker som jag ska använda inom snar framtid, kanske inte den då, men inom snar framtid. Så här, detta, de här ska jag måla den här med. Så, och den här tidningen har jag liksom, det ligger här för det ska jag också ta tag i. Och här ligger massa grejer som jag ska sy. Jag har vetat det som min symaskin fungerar som jag fått av mamma som är typ på en, ja, 40-tal, ja det är så här grön. Grön symaskin med lite mörka gröna detaljer. Och det här har ju legat här liksom sen jag flyttade in. Det är ju så här skitfula fula grejer som jag tänkte här ska jag klippa ut och se på mina kläder. Men det lär väl aldrig bli liksom. Usch, fy fan. Ja, mamma går gama. Sen har jag liksom en tavla här. En glad min. Det är så skitstort projekt. Så jävligt stor tavla. Med en hel människa på. Den ska jag tydligen ta och måla någon dag. Här håller till och med växterna på att börja dö. Det är ju liksom... När till och med de här börjar brunna. Det här är ju kaktusar. Den ska ju... Åh, jag får panik! Förlåt att jag gormar så mycket. Det är så mycket just nu. Och så ser jag här på min hand att jag har tvätt till imorgon mellan 13 och 16. Då måste jag få undan. Då står jag så här dagen innan. Och så upptäcker jag något skit här då. Det är från tidningen. Det får inte ramla på golvet för jag har precis städat hela lägenheten. Så det blir lite panikslagen så. Så! Vad var det jag skulle säga? Var det vi ville ha sagt va? Vad gör du? Men vad har jag sagt om att äta upp? Men kom hit då. Vad har jag sagt om att äta upp leksakerna? Du kan ju inte få ut ditt bajs sen. Det hänger ju gräs och trådar. Och du ska ju äta allting idag. Så när jag gick hem med Kalle helt plötsligt hör han gå så här. Och så öppnas munnen och kollar vad det är. Då är det ett sånt här långt jävla ben som man har hittat någonstans. Ja. Det är sannoliken inte klokt. Det är sannoliken inte klokt. Nej, inte någonstans. Ja. Återgå till, nu är min kopp på villovägar. Då börjar man kika. Så. Oj, vad jag har dratt för grejer åt mig själv. Jag tar ditt ben. Jag har inte lust med nu. Nu får ni sluta skita ner här. Och du får väl ha din säng där den är. Och du kan ju bara hålla tyst. Tyst med dig. Ja, här ligger man och har det soft. Ja. Här ligger man och är jättemysig. Hon är alldeles... Åh, mysig man är. Stackars mina djur. Ja, nu går du. Ja, det gör du fan rätt i. Va? Ja, du ger fan i mitt kaffe. Har det varit mjölk där nu så hade han doppat tassen och suttit så här. Som jävla idiot. Aldrig kan jag få ha någonting i fred. Hallå? Varför är det ingen som lyssnar på mig? Hallå? Lyder du inte? Men hör du inte att mamma säger någonting? Nej, det är bara Frasse som ligger där borta och blänger. För han är den enda som inte gillar när jag gapar och gormar. Eller hur, Frasse? Eller hur?